the Hart och the Hunter. Hjärtat en gång dricker ur en pool och beundrar den nobelgestalt han gjorde där. Ja, säger han. Var kan man se sådana ädla horn som dessa, med sådana horn? Men jag önskar att jag hade ben mer värdiga att bära en sådan ädel krona. Det är synd att dessa ben är så smala och smala. I det ögonblicket närmade sig en jägare och skickade en pil som visslade efter honom. Borta gränsade Hart och snart, med hjälp av hans smidiga ben, var nästan utom synhåll för jägaren. Men märkte inte vart han var på väg. Hart passerade under några träd med grenar som växte lågt. Där hans horn fastnade så att jägaren hade tid att komma i kapp. Ack! Ack! Ropade den intrasslade harten. Vi föraktar ofta det som är mest användbart för oss. Moralen i historien är: vi föraktar ofta det som är mest användbart för oss. Thank you.